Har ni sett den här? Lidingö flickpensions husmorskola. Det har varit här alltså. I det här huset har det varit en skola. Ja. Modern matlagning, klädsömnad, konsthantverk och barnavård. Teoretiskt och praktiskt. Just det, tidsenligt. Nya Moderaterna. Tidsenligt. Ja, vi har kvar, vi har kvar betygen. Replik Veronica Palm. Och kvinnorna i hemmet. Där fick de. Ja, ska vi gå vidare? Innan Thomas får allt för många slängar av sleven. Härligt. Ett piano. Det här borde tyda på att Maria spelar. Maria, hon sjunger i kör. Men är det den här kören då? Ja, det är det nog. För det var en lite sådär semiprofessionell kör. Hon sitter ju där, ser framme, längst fram. Ja, där. Nej. Nej. Men ser ni inte? Nej, är inte det där man... Nej, eller? Längst fram. Jo, eller ja, hon som var olik i sådana fall. Ja, precis. Så det är klart att hon har kanske ändrat sig, va? Tycker ni om att sjunga? Men det är någonting väldigt grundläggande i kroppen som händer när man sjunger. Det är fantastiskt. Ja. Sjunger ni på partimötena? Det hände nog mer förut, får jag säga. Mm. På Eva Goes tid, då sjöng vi. Då sjöng vi, ja.